Hallå där. Ja, det finns inte många lättmetallfälgstillverkare kvar i Europa. Jag såg nyligen att ett par tyska har slagit igen. Men vi ska besöka Tunaverken i Eskilstuna som tillverkade aluminiumfälgar väldigt framgångsrikt. Man var en av de stora på området. Och det här reportaget gjorde vi under glansdagarna på Tunaverken i början på 90-talet. Nu kör vi! Apropå fälgar så tycker jag också att vi ska ta kanske en liten varning för fälgar så här på vårkanten när man vill ha lite julfint. Köp inte fälgar var som helst för det är mycket skrot på marknaden. Och dessutom så ska man passa sig för det här med annonser. Det kan nämligen bli helt fel fälgar som säljs. Kolla med bilprovning vilka bredder och vilka storlekar som är tillåtna för bilen. Ja, varje år tillverkas ungefär 25 miljoner lättmetallfälgar i världen. Årligen säljs cirka 100 000 bara i Sverige. Vi har besökt Tunaverken i Eskilstuna som är stortillverkare av just lättmetallfälgar. Ja, här smälter man tackorna med rätt legering för att fälgarna ska bli så starka som möjligt. Enbart ny aluminium används, inget gammalt skrot som smälts om. 780 grader varmt är det i den här grytan och 700 kilo i timmen så går det faktiskt åt. Efter smältning så vispas metallen och det är för att man ska bli av med vätgas och slagg. Från den här värmeugnen så trycks metallen ut i formarna och det här är resultatet. En helt ny fälg färdiggjuten kommer ur gjutmaskinen. Före bearbetning av de här fälgarna så ska de härdas. Och det går till så att man i en ugn kör in alla fälgarna i 530 grader värme i hela 10 timmar. Därefter så kyls de hastigt av i ett vattenbad. Ja, fälgen är nu färdig för att bearbetas och den sätts då upp i en svarv. Och den här svarven är sannligen mycket special med. Den är nämligen datorstyrd. För att man ska få rätt amort och precision så styr datorn och ställer alltihopa. Svarven går automatiskt på datorns order. Toleransvärdena ligger så lågt som 0,4 millimeter, så då förstår man att det handlar om precision. Och hela det här jobbet görs förstås helt automatiskt. Och så har vi då ännu en färdigsvarvad fälg och då är det dags för ytbehandling. Och den ytbehandlingen den gör man med pulverlack och man använder inte på något sätt några lösningsmedel. Ytbehandlingen av fälgarna är mycket, mycket viktigt, särskilt för Sverige för att vi har ju våra svenska hemska saltvintrar som tär hårt på fälgarna. Och innan det hela är färdigt så borrar man givetvis hål för hjulbultarna och ger fälgarna en sista inspektion. Och i den inspektionen ingår också en röntgenundersökning och detta för att avslöja eventuella gjutfel som annars inte syns. Det här gör man naturligtvis som en extra säkerhetsåtgärd för att fälgarna ska vara säkra. Slutresultatet då? Ja, det här kan man väl inte klaga på. Färger och former i alla tänkbara mönster. Det är bara att välja eget julfint. Ja, visst är det fint, men det kostar också. Nytt trafikmagasin kan ni se igen om 2 veckor. Tack för oss. Hallå där, gillade du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.